5, 4, 3, 2, 1. Kör! Start 50. Vänster 3 lång. Till höger 5, 100. Behållaren. Vänster 4 halv lång. I höger 5 plus. Öppnar 350. Ja. Höger 5, halvlång, nyper minus, 100. Vänster 4, 40. Höger 6, 180. Och kort vänster 4, minus 80. Höger 6, 80. Och vänster 5. Till höger 2, minus i vägskäl. Vänster 5 till höger 2, minus i vägskäl, 150. Höger 6, okej, 180. Vänster 4, lång, 180. Höger 3, halvlång, 150. Vänster 3, halvlång, 80. Höger 5 minus 60, vänster 3 minus lång, 200. Vänster 6, okej. Höger 6, 150. Ja. Höger 5, 100. Brake, vänster 2 minus. Höger 3 minus 60. Snabb vänster 240. Höger 4 minus nyper 60. Kort vänster 4 plus. Till höger 5 50 och vänster 3 40. Vänster 4 plus över litet, krön ner till höger 4 lång, nyper 150. Och krön sen break höger 2. Därför är man alltså krön och break höger 2 minus vägskäl. Det är pilen, efter pilen, 200. Vänster 6 till krön 150. Höger 4, halvlång, 120. Vänster 5, okej, 120. Vänster 5 plus över litet krön. Och höger 4 minus 180. Vänster 4, 250. Minus 60 och snabb höger 2 plus i vägskäl. 100. Höger 6 är 200. Litet krön 200. Höger 4 plus 80. Och sen har du höger 2, alltså höger 4 plus 80. Höger 2. 200. Break. Vänster 1. Trångt. Till vänster 2 minus. Sten inner. Och sen har du vänster 1 plus 40. Vänster 1 plus 40. Höger 2 plus över krön 40.
64 minus 40. Litet lyft, vänster 6, 40, vänster 1. Vänster 1, 80. Och sen har du vänster 1. Till höger 1 i vägskäl. 80. Höger 4, extra lång 60. Och sen har du break vänster 1 i vägskäl. Vänster 1 här. Det är Tova. Vänster 3 plus. Till höger 3 plus. Vänster 4 plus över litet krön 100. Vänster 5 40. Och kort vänster 4 minus över krön ner 80. Vänster 4 minus över krön här ner 80. Höger 5 nyper. Och 200. Vänster 3 minus. Till höger 3 minus lång. 50. Vänster 3 minus. Till höger 4 minus. 60. Vänster 5, 60. Höger 6, 80. Och vänster 2, halvlång, nyper. Ner 180. Höger 5 minus 80. Break. Höger 4 minus till vänster 1 i vägskäl. 300. Vänster 2 minus i vägskäl. 100 eller? Ja, 100 och vänster 2 minus i vägskäl. 200. Krön till höger 4 halvlång. Nyper 120. Vänster 6, 100. Och vänster 6 igen, 120. Och vänster 6 minus till krön, 250. Och vänster 4 plus nyper här, 300. Håll i han bara. Höger 5, 120. Vänster 4 lång nyper 150. Sprätt 60. Höger 4 plus 150. Höger 6 i sänka 80 och vänster 3 40. Krön 120. Höger 4 minus över krön 40 och vänster 2 halvlång. 40. Höger 2 minus 60. Vänster 6. Vänster 6 ner 60. Vänster 4 minus i höger 3 halvlång. Öppnar och nyper. Extra lång, förlåt mig. 350. Vänster 5, 60. Och höger 3 plus.
3 plus. 80. Krön 200. Vänster 4 minus 80. Och höger 3 minus 180. Höger 4 plus 100. Och sen har du break, honol höger i vägskäl. 100. 100, honol höger i vägskäl. 70. Vänster 1 i vägskäl, 120. Vänster 1, 80. Sprätt till höger 1 i vägskäl 80. Vänster 6 över krön 80. Och höger 2 minus i vägskäl wide 100. Snabb höger 2 i vägskäl, plus på den 120. Krön 150. Vänster 6 400. Och där framme så har du vänster 3 250. Nyper 120 här framme. Vänster 5 minus, okej, 180. Krön 120, höger 3 halvlång, nyper minus 100. Vänster 6, 100 och vänster 3, 40 här vid. Höger 3 plus 150. Och pass upp sen, vänster 3 minus halvlång nyper 1 i vägskäl. Upp 150. Vänster 4 plus till höger 6, 80. Och höger 6 över litet krön. Okej, 150. Och vänster 3 minus halvlång, 80. Höger 5 till sen, vänster 3. 150. Ner, vänster 3, extra lång nyper, 100. Höger 4, halv lång nyper minus, det är nästa. Höger 4, halv lång nyper minus, 150. Höger 5, okej, ner 150. Vänster 3 minus lång. Vänster 3 minus lång här nere. Till höger 4 plus halvlång 40. Vänster 6 i
i höger 4 plus halv lång 40 och höger 3. I vänster 4 plus 40 och höger 2 minus i vägskäl. Vänster 3, höger 2 minus i vägskäl. 40. Fullt mjöl till mål.